Jag såg en kamera i rutan. Hej, jag heter Ulla Skog. Jag gör gärna program om hus och fönster. Detta är Mats Lindström. Han är lärare på Da Capo fönsterhantverksutbildning i Mariestad. Och vi står framför ett fönster. Som av en händelse. Som vi gör väldigt ofta dessutom. Ja, men det är bara för att vi tycker om fönster. Ja, det ett hus utan fönster. Det är inget hus. Tråkigt hus. Ja. Det här är fönster i ett 1800-talshus. Ja. Som du har renoverat en gång för... Ja, 7-8 år sedan någonting. Håller jättebra. Kommer det hålla hur länge? Det sköter man det så kommer det hålla jättelänge. Ja. Men det är klart att allt kräver underhåll. Ja. Och därför måste man ju lära sig sånt. Precis. Och vi måste ju börja ta vara på alla fönster och detaljer på hus av god kvalitet. Det har slängt ut alldeles för mycket redan. Så att därför har vi startat en utbildning i Mariestad till fönsterhantverkare. Det är väl bra? Det är utmärkt. Hörrni, nu står vi i en verkstad. Det luktar alltid gott i verkstäder. Och här har du stått länge, Mats. Mm. Varför blev du fönsterhantverkare då? Ja, det började väl med ett stort intresse för hus och byggnader. Men också ett brinnande intresse för hantverk av olika slag. Så det var huvudorsaken skulle jag gissa. Ja. Att få lov att lära sig och utöva massa olika hantverk som fönsterhantverket är. Det kan vara måleri, snickeri, glasmästeriarbeten, jobb med beslag och liknande. Så att det är många olika små roliga saker man får lära sig. Ja. Det är ett stort behov på marknaden. Det finns fortfarande mycket fönster kvar av god kvalitet. Även om man inte skulle kunna tro det när man ser hur mycket som byts ut. Men kyrka, stat, kommun, privata fastighetsägare, bostadsrättsföreningar. Jättemånga har behov. Så att... Det behövs definitivt fler. Mm. Och det är därför vi på Da Capo i Mariestad har startat den här fönsterhantverksutbildningen. Nu kommer frågan som jag tror att ni väntar på, nämligen Mats. Ja. Kan vem som helst söka den här utbildningen? Ja, alla kan söka utbildningen. Det man gör är att gå in på yrkeshögskolans hemsida. Och där letar man upp Da Capo Mariestad, fönsterhantverksutbildningen, så får man all information man behöver. Och så söker man där. Så är det. Och om man inte gör det, passa er. Det kommer rulla.